Hej igen kompisar, kommer en video till er. Här kommer såna här Birkenstock tofflor från Tyskland, eller kanske inte några tofflor eller skor, nej det är det inte. Det är en lite rätt vintage leksaker idag. Den ska öppna, så vi väntar på lite mer paket. Den är en jävla massa paket som ska ramla in i veckan. Jag hämtar på skänkor på OK28 Per Gullman i Malmö. Jag vet vad det är för något. Jag blev lite fundersam. Jag fick sms Sov AB. Jag tänkte vad är det för någonting. Sen förstod jag vad det var för någonting. Jag kollade på Tradera vad det var för något innehåll. Jag köper en ny sån mattkniv. Den är slut, den gamla, så jag får ta som vanlig brukkniv så länge. Japp, då tittar jag vad det är för någonting. Nu kör vi det för någonting då. Ta en paus här så tittar jag. Tittar jag på någonting. Gammal reklam. Jag tror det var från Växjö. Så är det en gammal lokaltidning här. Jag ser vad det är för något. Hej Emma. Vad är det för någonting? En tidning där. Jag kan inte se hur det noga. Det är någon Smålandstidning. Men... det brukar vara så. Händer i höst. Priser hittar ni i appen Hej Kristianstad, okej? Okay? Och nu Anders Johansson och Monica Mack och så vidare. Det är jätteintressant. Nu ser jag mer för skit här i. Den här lådan tänkte jag faktiskt spara och grejer i. Har du något annat skit? Nej, jag vet inte, det är rent slarvigt eller? Nej, jag vet inte. Ja, har ni sett det räknat? Det är Panther. Alltså... heter han Skeletors Panther. Hans katt. Jag hade ju ingen sån, jag har ju bara en jäkla massa. Jag har ju bara Bearcat ju, alltså He-Man. Så ser han ut. Det stod också att han var väldigt sliten. I flocken var avslitet. Man bara gör mig. Kostar 29 sven plus frakt. Ja, titta om kul. Kul att ha en sån också ju. Panther. Han fattade sig sådligen. Jag var en till. Den är en till. På Tradera om den blev överbjuden. På tittat kul att två stycken. Ja, då tittar vi hur den fungerar. Så ser han ut. Då ska jag ändå ha. Här är min gamla Skeletor. Så Skeletor var så på henne. Kanske lite svårt att sitta utan sådär eller sitta bara och backa eller vad heter. Ja. Kan jag vända kameran sen ifrån här så kan ni titta på det. Så har jag även Bearcat. Jag köpte komplett för 100 kronor förra året. Med min He-Man. Jag har gjort om till han en Wunder He-Man. Därför satt på svart pistol på han och svart harnesk från Soda. Tyckte han skulle se ut som nästan som ja, han Wunder. Det vet han som har brunt hår och bruna stövlar. En special He-Man. Jag visar, så ut. Tänkte skåda dem framför min dator. Ja, kan visa dem så ut. Det blev väl stiligt. Han He-Man. Eller Skeletor på hans panter med sitt svärd. Jag fattas ju hans harnesk och kjol och stav. Men det hittar man säkert. Och här har ni He-Man på Bearcat. Jag tyckte det var kul att sätta det. Han ska se ut som en Wunder He-Man. Ja, den där konstiga He-Man-gubben. Ja. Om det är dem. Så det blir jättekul att greja med dem. Ha det gott, hej!